Idag ska jag och Leila berätta om Kliniks nya hudvårdskoncept Klinik ID som på ett väldigt lätt sätt hjälper dig att skräddarsy din hudvård. Och det första du gör då är att välja en av de här tre baserna för fukt. Och då utgår du från vad du har för hudtyp men också efter vad du gillar för konsistens på krämer. Jag gillar till exempel rika krämer och skulle därför välja Lotion Plus. Vad väljer du, Leila? Jag älskar ju att fuktboosta min hud, så att jag skulle ju välja gelin, och den jobbar även mot föroreningar. Sen har vi oil control för den mer oljiga huden som även känner att den behöver mattas ner. Och när du har valt bas så är det dags att välja koncentrat. Precis. Och då har vi den blåa som är mot porer och ojämn hudstruktur. Sen den vita som är mot en ojämn hudton. Den gröna mot en känslig hud. Och min egna personliga favorit som jobbar mot linjer och rynkor. Och sen så har vi vad jag skulle tro är Kajsas egna favorit. Precis, den orangea som då jobbar med att ge huden glow och lystermaxa. Den innehåller också väldigt mycket energi till huden, och det är väl egentligen det som alla de här har gemensamt. De ger huden väldigt mycket energi så att den kan ta till sig de här olika ingredienserna och motverka de här olika bekymren. Så med de här tre olika baserna och fem koncentraten kan du få 15 olika kombinationer. Och självklart så kan du använda dessa produkter som en kombination till din dagliga hudvårdsrutin. Så kom in till din närmsta Kicks-butik så hjälper vi dig att hitta den kombination som passar bäst för dig och din hud.